Wow, vad är det här? Det låter ju som en hedlig svensk BM Victor och det är precis vad det är. En Victor Trike med plats för 2. Det här är ett bygge av killarna Arne Linding och Stefan Sjögren i Söderala i Hälsingland. De ville ha något som stack ut och som man kunde glida fram i landskapet med. Och vad kan vara bättre än en trike på en klassisk veterantraktor? Oj, lyssna på motorljudet. Det här är den tvåcylindriga bolinderdieseln som kan ge 33 hästkrafter när det behövs. Ursprungligen byggdes Victorn 1957 och att bygga om den till en trike har tagit ungefär ett år. Det har varit viktigt för killarna att hela formen skulle andas BM Victor. Motorhuven har det smalnat av så att det blir en motorcykelstuk och tanklocket är Victor original. För att få den maffig har du satt på ett BKT-gräsdäck bak till och fram till har du byggt en egen framgaffel i snygg motorcykelstil. Naturligtvis är triken traktorreggad och helt laglig att köra på väg.